Be ben? Villa. Med det du vill ha, gubben? Villa. Glass. Villa. Ja. Var är... Okej. Villa. Där är glassen. Villa. Det är alltid så lätt med en hand. Kolla. Åh, äter man glass i soffan, Erik? Ja. Mm. Ja. Lilla älskling, mamma skalar mig en hand. Nu, sitter du bra? Så, gubbe. Glass?